Tja allesammans, välkomna till en helt ny video här på kanalen. Och som ni antagligen har sett på titeln så ska vi alltså reagera på en allsvensk match idag. Och denna gång är det dags, fan vad ljus det är. Tja allesammans, välkomna till en helt ny video här på kanalen. Och som ni antagligen har sett på titeln så ska vi alltså reagera på en allsvensk match idag. Och det är inte vilken match som helst, utan den här gången är det faktiskt en toppmatch i min mening vi ska reagera på. Djurgården mot Häcken. Det här är till skillnad från gårdagens match verkligen en toppmatch. Häcken nu som efter uppehållet har börjat trampa igång så att säga, där de har vunnit 3 och kryssat 1. Djurgården däremot fortsätter bara att gasa på. De har gjort otroligt fint den allsvenska säsong och man hoppas ju att det snart ska ta slut. Men det verkar inte som det. De hittar nya spelare som börjar leverera och de kommer verkligen igång vissa matcher man inte tror att de ska komma igång på liksom. Så den här matchen tror jag absolut att de kommer lyckas vinna på något vänster med 2-1 faktiskt, jag säger bara vad jag tror direkt. Men Djurgården har ju bara förlorat en match den här säsongen, vilket var mot Degerfors borta. Så de har ju verkligen, ja inte den matchen, men annars har de levererat otroligt bra. De har ju spelare som Magnus Eriksson, Vittri och sen Chilufya som har haft sitt genombrott i år. Och Magnus Eriksson speciellt har gjort 8 assist på de här 12 omgångarna. Och det säger en hel del om vilken spelare han är, även lite mål här på slutet. Så, och Vittri har gjort 5 mål. Jag vet inte om han är deras bästa målgörare, jag tror faktiskt det. Han är ju helt galen alltså, jag fattar inte hur han kan vara kvar i Allsvenskan. Så ni hör ju på mig att jag tror att Djurgården kommer lyckas ta 3 poäng idag, vilket jag såklart inte hoppas, men det känns väldigt troligt att det blir så. Det var det jag hade att säga. Nu rullar vi in dagens match mellan Djurgården och Häcken. Glöm inte att prenumerera på kanalen och när du är ändå igång så kan du prenumerera på andra kanalen. Länk till den ligger ner i beskrivningen. Så, jag känner 5-5. Kör vi. Oh, herregud. Oh my fucking god, ej. Jävla boll. Aj, aj, aj. Oh. Very close, ej. Åh, oh, där ska han ju släppa. Nej, jag tackar inte nej till det där. Boll då, man. Ah, bra, bra. Lägg ut. Lägg ut. Jävla passning det där är alltså. Ja, heller vi har koll. Who the fuck is that here? Alltså jävla bra, så helt sjukt. Äckligt. Nej men åh vad dumt. Men tick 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 tick. Ah. Men vad gör du för något? Kolla kant. Ännu en gång släpper de inte det. Vad är det för match alltså? Jävla rövgrön alltså. Ja, ah, den är bra. Nej. Irandus, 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 Irandus. Ja, men gå förbi då, jag ber dig. Fucking hell. Så, jag kommer igen pressa lite nu. Så de lägger ju... Ja, jag vet inte fan vad som... De lägger ju in bara. Chanser. Helvete, vad trött jag blir den här halvleken. Bra.
så 3 minuter till med det här lite negativa. Ska vi se här om det är straff då. Jag är ju domare så jag vet ju. Nej. Där lägger han sig lika lätt som Neymar skulle jag vilja påstå. Lite drag. Det kan vara om man lägger sig tidigare, men jag vet inte fan alltså. Det är otroligt tråkigt första alltså. Hoppas på att han har bättre andra. Ja men vad tror du Åker? Det är klart det är ett självmål. Fan Häcken. Ni gör ett misstag. Och det är inte det där, den där styrningen, utan det är Hammar som spelar tillbaks bollen till Tjeck. Det är deras år i år, det är bara att inse det. Det är tyvärr det. Nick Pollo, vad tror du? Åh, nu börjar det. Så jävla tur av alltså. Nasiru! Fucking be. Så jag och in. Den är bra. Fan kan det vara offside? Det är fan tredje gången du är offside när du har drömläge. Nu missar du, men vad fan skärp. Du säger hej igen till videon. Åh, jag kommer igen nu. Äntligen gör de någon jävla tabbe också. Så jävla skönt. Så, 2 tabbar, 0-0 fortfarande. 5-5 har vi chans på nu, det är kul. Äntligen en tavla från den här jäveln. Äntligen. Fan vad skönt. Satan i gatan, linen. Jag gillar jag. Häcken börjar ta lite initiativ här. Och det tycker jag om att se. Oj, Iran. Så ja. Skjut. Så jävla Une såklart. Kissmål alltså. Nej nu. Ja men och så jävla det. Åh tack. Tack Radde. Tack jävla retur. Det ska de få in också på tvens. Men vad är det för pass? Alltså helt ärligt. Jag vet att du tappar balans. Men en jävla bredsida ska du kunna lägga kyligt ut. Ja Hammar. Världens snabbaste back. Ja men vad fan är det där för rensning? Boll. Men Glenn, nu har du för fan bra ut. Indirekt. Jävla svagt målvaktshöjd inlägg. Är det Island eller vilka är det som kör? Sticker iväg, dumme. Alltså vad är det för jävla rensningar alltså? Satan vad lacka blir av dessa lagen. Ja, nu såg jag att jag hade glömt spela in skärmen. Då blir den här videon sämre än vad jag trodde. Men det är ju absolut ingen straff. Det är ju såklart ett boll. Men han lägger sig för allt den där jäveln. Stå upp och spela. Du är ju snabbt. Var glad. Jag beundras av deras tur. Alltså. Ja, bra lag har tur har jag fått lära mig. Bra Jesper. Kung är du alltså. Sopa. Så, nu... Och jag orkar inte längre. De måste ha tur. Jävla irriterande. Så, kom igen nu. Ja, det är inte